Ja, vi talar om att födas med en oklar könsidentitet eller en avvikelse i kön. Det vill säga det ni nyss hörde, Josefin som är mamma till en flicka som man bestämde att hon var en flicka, men det var inte helt givet utan det var det som man såg från början att det fanns inga testiklar som hade kommit ner, då blev man direkt undrande och misstänksam redan vid födseln. Anna Nordenström, du är överläkare i barnhormonläkare får man säga, endokrinologi. Det är svåra ordet. Och en av de som kan mest om det här i Sverige, Johan Karme, barnläkare, som sa att du har sett det här en gång under dina år som barnläkare. Och Josefin sitter med här också. Vad är det som från början har hänt med barnen som gör att det blir en avvikelse i kön? Det finns ju väldigt många orsaker till att det blir på det här sättet. Och det kan vara svårt att förstå hur det kan bli så. För vi ser det ju verkligen som antingen pojke eller flicka. Mm. Men det är faktiskt så att alla foster ser precis likadana ut från början. Och sen går utvecklingen stegvis åt ena eller andra riktningen kan man säga. Mm. Du, vi har en bild med här där man kan se. Du får förklara. Ja, på den översta bilden där så ser man hur det ser ut när fostret, eller ja, nästan på embryostadiet. Då har man en liten svullnad kan man säga som man kallar för genitaltuberken. Och sen har man två stycken veckbildningar. Och den inre veckbildningen, den kommer så småningom då att utvecklas till de inre blygdläpparna om utvecklingen går i kvinnlig riktning. Mm. Och den lite större veckbildningen kommer att bilda de stora yttre blygdläpparna. Mm. Och den här genitaltuberken blir klitoris. Men om utvecklingen går i manlig riktning, ja, då kommer den här inre veckbildningen att bilda urinröret. Genitaltuberken växer till och blir en penis. Mm. Och de större veckbildningarna kommer att växa ihop och bilda pungen. Och Josefin som barn föds då med det man tror först är en pojke för man ser en penis. Och sen tillhör det rutinen att man kollar testiklarna och då upptäcker man att det finns inga. Mm. Det är första signalen på att det här är något man måste undersöka vidare. Ja, så kan det vara. Ja. Och då upptäcker man att då finns det livmoder och... Ja, just det. I ett sånt fall då så går man ju vidare med utredning. Både att man tar blodprover och att man gör ultraljud till exempel för att titta hur det ser ut inuti. Men det är väldigt snabba beslut kan man tycka. Jag tänker Josefin hinner ju inte med riktigt i det här. För det görs väldigt snabbt en bedömning. Ja, det är ju, man kan ju säga att om det är ett oklart kön från början så är ju det egentligen inte ett akut tillstånd på annat sätt än att, eller för det mesta är det i alla fall inte ett akut tillstånd. Utom att det är psykologiskt väldigt svårt att få ett barn där man inte vet vilket kön. Det är det man tar hänsyn till då. Ja. För egentligen behöver man inte göra en sån här plastikoperation direkt. Nej, nu för tiden gör man sällan operationer tidigt. Men det är ju viktigt att man gör en utredning tidigt så att man förstår vad det är som har hänt och vad det handlar om. Mm. Du har sett det en enda gång, så ovanligt är det. Men ändå 20 barn om året som föds med den här oklara... Ja, den här typen av... Egentligen är det ju tre grupper. Och tillståndet, det här avvikelser i könsutvecklingen kan bero på allt ifrån hormon till hormonrubbningar till ämnesomsättningsrubbningar till genetiska kromosomrubbningar. Och det är väl någonstans 10-20 barn som föds med avvikelser i de yttre könsorganen som gör att man vid förlossningen tänker att man inte riktigt är säker. Och även i den gruppen så kan det bero på väldigt olika saker. I Josefins fall så var det kongenital binjurebarkshyperplasi som dessutom är kopplat till en viss saltrubbning. Mm. Men det kan också bero på andra orsaker. Mm. Då, så. Men jag tänker så här, Anna, att tänk om föräldrarna säger nej, men jag vill inte att det här ska vara en flicka, jag vill att det ska vara en pojke. Det vi gör är ju att vi träffar ju föräldrarna och undersöker barnet och förklarar noga för föräldrarna allt som vi undersöker och vad vi finner och försöker förklara hur allting hänger ihop. Och sen så diskuterar vi ihop oss och så försöker vi se vad är det bästa beslutet för just det här barnet. Och varför blev det då så att man valde att bestämma det som en flicka? Ja, i Josefins barns fall så är det ju en sammanvägning av vad man vet, hur det går för de här barnen i
i förlängningen, hur de mår som vuxna och hur de utvecklas. Och då vet man att i de allra flesta fall, i stort sett alla kan man säga, så känner sig de här flickorna som flickor och växer upp som kvinnor. Mm. Och så finns det naturligtvis alltid undantag. Mm. Mm. Och då, det sa ju du Josefin, då får man följa din dotter om hon känner sig så. Absolut. Men sen visar hon redan nu tendenser till att vara väldigt mycket killig eller pojkflicka. Mm. Och det kan väl vara så då att man har mer testosteron vad jag förstår än... Ja, det som händer om man har just kongenital binjurbar hyperplasi är att man har mer manliga hormoner under fosterutvecklingen. Och det är det som driver utvecklingen av yttre genitalia i manlig riktning kan man säga. Så att det ser lite mera ut som en pojke. Och det påverkar också hjärnan faktiskt. Så att man präglas på ett annorlunda sätt och blir lite mer intresserad av sånt som pojkar är intresserade av. Och det är ju också en annan fråga kan man säga. Hur hormoner och beteende och intressen hänger ihop. Mm, och kultur och omgivning naturligtvis. Och det är därför det här området är så svårt att diskutera. För att väldigt ofta så hamnar man i diskussioner kring könsidentitet. Och som delvis i många fall kan överlappa det. Eller sexuell läggning eller så. Som är helt andra typer av... Det här är liksom rent och skärt en avvikelse i utvecklingen av de inre eller yttre könsorganen. Då. Det är egentligen det här området omfattar. Då. Nu är ni ett helt team i Sverige som följer... barnen hela livet, höll jag på att säga, men ända till vuxen ålder i alla fall. Kan man, har det varit finns det sådana fall som är oklara där man inte vet hur man ska göra? Ja, det finns fall där det är svårare att fatta beslut och då diskuterar vi tillsammans i teamet. Teamet består ju dels av en barnendokrinolog och sen barnkirurg och psykolog och psykiater. Mm. Och vi tar också hjälp av genetiker. Så att vi diskuterar ihop oss och försöker lägga ett pussel med all information som vi har. Men vad är det som kan vara så svårt i de fallen? Nej, det är ju just det. Om man inte vet exakt vad det är för diagnos, då har man ju mycket svårare att sia om framtiden. Mm. Fyller man på med, i det här fallet, kvinnliga könshormon, stimulerar man det så att det ska gå åt det hållet, eller? Nej, det man gör just med kongenital binjurbar hyperplasi är att man ersätter det kortison, alltså stresshormon, som de här barnen saknar. Och då återfår barnet så att säga hormonbalansen i kroppen och då minskar de manliga, de könshormonernas nivå. Så att då återställer man balansen. Mm. Du reagerade på när jag sa könsidentitet. Vad är identitet? Mm. Det är en spännande fråga. I Tyskland diskuterar man ju och planerar nu att införa som första land i Europa att ha ett tredje kön. Mm. Skulle du tycka att det vore bra? Nej, egentligen inte. Nej. Jag tror man mer ska avdramatisera de två könen vi har. Mm. Att vi har en stor variation. Och att allting i samhället kanske inte ska vara baserade just på våra kön. Utan att vi är människor. Och i det så finns det så stora variationer. Så att jag tror att det är kanske det som är det stora i en debatt. Liksom, att ta bort fokuset från själva den här stigmat i kön. Mm. Säger ni hen? Absolut inte. Det gör ni inte. Jag säger så i TV. Nej. Nej. Det är väl en person. Men, håller ni med om det, att det blir sånt fokus på identiteten? För det här handlar ju om något annat egentligen, att försöka bestämma beroende på hur barnet ser ut på utsidan och insidan fysiskt. Mm. Ja, man kan ju verkligen undra hur det skulle vara att växa upp och ha blivit tilldelat ett tredje kön. Det vet vi ju faktiskt ingenting Nej. Om. Nej. Det är inte alls säkert att det skulle förbättra situationen för barnen. För som vi har resonerat i Sverige så är det viktigt att man tidigt bestämmer könet. För det blir lättare så. Vi fattar alltid ett beslut om barnet ska få växa upp som pojke eller flicka. Men det är klart att vi måste vara väldigt ödmjuka inför att vi inte alltid kommer att ha fattat det bästa beslutet. Jag tänker i puberteten, om det är där börjar man ju alltid fundera över sin identitet just. Mm. Uppstår det sådana frågor mer hos de här barnen? Det är möjligen en aning mer vanligt att de här barnen har funderingar kring sin könsidentitet än barn i allmänhet. Mm. Men det är absolut inte den vanliga situationen. Nej.
Hur klarar föräldrarna av det här? Josefina och er familj har man ju tagit det här väldigt odramatiskt. Men hur är det? Ja, det är ju väldigt olika hur man reagerar förstås. Och vi försöker ju med de här teamen följa de här familjerna och stödja barnens föräldrar från början. Och hjälpa till med att hitta ord för hur man ska kunna diskutera det här. Hur man ska kunna förklara för barnet vad det är som har hänt och vad de har varit med om. Mm. Inom EU har man ju flaggat för att man inte får göra för tidiga behandlingar och ingrepp. Mm. Hur ställer du dig till det? Ja, i Sverige har vi ju redan under flera års tid faktiskt gjort betydligt färre operationer än vad vi gjorde tidigare. För att vänta in föräldrarna? Ja, ett av skälen är att man kanske i första hand vill vänta in barnets egen uppfattning om vad man ska göra. Och hur länge kan man vänta då? För det är också viktigt att kanske för föräldrar också och barn att veta. Ja, egentligen så finns det ju det är väldigt få situationer där det är bråttom att göra de här operationerna. Mm. Mm. Ja, Josefin, vad tänker du? Skulle man ha väntat, tycker du? I vårat fall så tycker jag inte det. Nej. Jag tycker att det ändå har gjorts rätt. Det är klart att jag tvivlar som mamma om jag har varit med och fattat ett rätt beslut. Mm. Men nu har ju min dotter andra liksom, urologiska problem som har tillkommit. Mm. Och utan en operation så skulle inte det blivit något bra alls. Så att, det absolut, blev det som blev styrande också. Absolut, men sen så är det väl också det här att som om man säger i den sjukdomen som min dotter har, då, som CAH förkortning, så är det ju också så att hormonerna styr ganska mycket sen över hela livet. Mm. Och det är väl mer också den processen som ni jobbar väldigt mycket på, liksom det här som du sa, trycka ner de här androgenerna till exempel, för att flickorna då inte ska gå i den här riktningen så fort eller så mycket. Det går ju inte alltid i alla fall. Ja, men det är spännande, för det väcker ju också frågor om könsidentitet i största allmänhet. Mm. Tack så mycket för att ni kom hit.